den finansiella krisen. Vad ska vi göra med bankkuparna? Vi slår ihjäl dem. Rea bort dem som hundmat. Gullipojs, gullipojs. Eller snör ut dem från flygplan. De har ju fallskärmar. Förra veckan så ville ni ju ställa dem till halsen i en skittunna. Skänk dem som sexhjälpmedel till långvården. Gullipojs, gullipojs. Och då före det så då ville ni ställa dem i hönkoppel bakom Gällivarebussen. Vi devalverar dem ett järnröv. Sy igen rövhålen och låt dem säka optioner. Saltskott i arslet och gullipojs, gullipojs. Förklaring av ekonomisk fakterm. Gullipojs, kuken bort. Jag upprepar, kuken bort. Förra veckan då i ekonomiska klubben då gav jag er varsin aktie. Nå, har ni dem med? Jo, Volvo. Och jag funderar länge vad jag ska göra med han innan jag kom på honom. Jag har lagt ut snuset på han hela veckan. Eriksson, fy fan vad det var hårt att torka sig med. Min Astra är borta. Har du sålt han? Nej, men Nasse här, han åt upp den. Men sen så fick han förstopp. Kolla ni maken. Maken, den är spänd som en ballong. Vi får väl ta och ge laxermetel till den ekonomiska krisen. Nå, nästa vecka nu då, då tar vi tur med försäkringsstyckorna. Slå ihjäl! Räck på sig! Räck på sig!